Får vi se. Det är gött att du har kört igenom det här nyligen i alla fall, så minns du ju vad vi ska göra. Där har vi den. 35 år senare, nu kör vi. En del kommer ihåg, ja det borde du göra. It's dangerous to go alone, take this. Måste ju vara en av de mest klassiska. Klassiska spelcitat någonsin. Nu är det väl så här att om man dödar de blåa så har vi chans till att droppa bomber, va? Så dör vi. Yes, där har vi dem. En fedje tackar vi för. Visst, jag får hänga magier i det här spelet, va? Som i Golden Axe. Vad vill hon då? Ingenting. Citatet har man sett lite här och där, ja verkligen. Dricker du något gött ikväll då, Beerman? Ändå fredag, så något måste du unna dig. För nu är det väl så här att om vi hittar lite är det här man kan lägga en bomb? Var det inte? Hade jag för mig. Och så är det väl att man dödar fiender med bomb, så får man bomber, är det inte något sånt där? Eller tänker jag fel? Har vi en karta till att börja med i spelet? En sån snygg karta som vi hade i Golden Axe i alla fall. Men det är väl någonting att om man skaffar precis. Take anyone you want. Ingen karta. Nej, det är bra, då har vi karta här. Men nu är det väl så att när vi har hittat 5 hjärtan så kan man väl få rustningsuppgraderingen, och den vill man väl ha tidigt. Undrar hur många som inte tar hjärtat där. Ja, du tänker ta den där flaskan. Ja, det kan ju vara ett gäng. Jag hoppas vi får lite mer bomber här kanske. Inte ovant med NES-kontrollen. Du uppgradering rätt sent har jag för mig. Ja, det borde kan man ju också göra. Odödlig jävla musik i alla fall.
droppa de här någonting. Hur de inte. Där är det också något. Precis. Aha! Nu är det Bearman, har vi fem hjärtan. Lite minns man ju i det här spelet ändå. Långt ifrån allt. Jag minns inte vart de där är. Vi behöver ju farma massa guld. Ska vi ha massa sådana grottor att spränga för att få guld? Secret to everybody. 30 pesetas. Vi behöver väl skaffa det där jävla ljuset tidigt för att kunna få tag i. Show this to the old woman. Hur var det när man skulle göra för att savea sen? Var inte det typ... Här är också en hemlighet. Har du tagit den här, Bearman? It's a secret to everybody. 100! Det var inga bomber kvar. Kom inte ihåg hur man säger, va? Nej, jag minns. Jag för mig det var något med kontroll nummer 2. Det kan vi klura ut sen. Det här kan vi handla ljuset. Det vill vi ha. Ska vi gå till Old Woman med den här direkt kanske, eller? Just det, man kunde döda fienden med ljuset. Men. Det är nice! Det är ju nästan som en magi. Det är något hemligt här också. Ouch. Här du, Bearman. Första svärduppgraderingen redan. En jävla probier. Master using it and you can have this. Är det ringen som är rustningsuppgraderingen? Ja, det är det väl kanske. Den behöver vi ha tag i. Men nu har vi... Nu har vi uppgraderat svärdet redan. Oj. Nu behöver vi hitta, som du sa. Oj, jävlar. Vad är du här?
Men om man dör så savear spelet, är det inte så? Så att vi förlorar inte våran progress om vi dör, eller? Vart är det vi får ringen då? Här är den också. Är det här vi ska elda för första gången? Är inte det? Måste den landa på buskarna? Det känns ju som det är något. Är det inte? Måste den stanna helt på busken när för man ska elda ner den? Eller räcker det att den går förbi? Det är kanske inget här. Jävlar, nu blir det snart. Inte helt tror jag, okej. Lilla guide kanske. Här också ska det vara någonting, tror jag. Aha, där. Det här är ännu ett hjärta. So far so good. Nu börjar mitt minne tryta. Man kollar ju på jävligt mycket polare spelade här när man var liten. Sen har man ju såklart sett lite genom åren. Men var det någonting här också eld upp till? Aj, jävla vad ont det här låter. Hörnbusken, va? På bilden ovanför. Här uppe är hörnet. Men det kan det vara. Ah, nice beer man. Boy, this is really expensive. Ja, här vill vi nog inte köpa något. Nu har vi en affär där. Kan man se typ på kartan vart vi är någonstans? Men i mitten måste du köpa senare. Alltså, vad är det där? Det här köttbenet. Se vart fan är vattnet då. Där är vi. Är det något hemligt på G? G eller H? H5. Ja, H5, det var väl där vi hittade hjärtat, ja. Vitt svärd. Nej, magiskt svärd. Eller vilket svärd var det vi fick? Vitt svärd, va? Kraftarmband. Är det det vi ska hitta? Nej. Vad sa vi? Ringen hette det. Då måste man köpa den. Blå ringen köper man. 250. Ja,
precis, du har helt rätt, Björnman. Åh jävla, jag dödade nästan mig själv. Den här ljuset är livsfarligt. Då måste vi hitta lite mer bomber och såna grejer, tror jag, så vi kan få... Skulle jag sprungit upp? Men vi har ju inte tillräckligt med pengar. Vi har bara 100 ruppar. Eller vart ska du? Du, det har jag ingen aning. Nu har jag absolut ingen aning vart vi ska. Följ vattnet. Men jag tänkte att vi skulle försöka hitta lite fler sådana där grottor med pengar i. Så vi kan köpa rustnings... eller ringen. Innan vi röjer vidare. Så har vi ett bra utgångsläge, tror jag. Åh jävlar, den här kunde man inte skydda sig mot. Men som sagt, jag tror jag vi behöver mer bomber innan vi kan... Jag skulle egentligen trollat nu och spelat... Golden Axe Warrior-musiken i bakgrunden. Här inne har vi varit. Hur är det för att få bombdropp så ska man... Ska man inte döda ett visst antal fiender då utan att ta skada, något sånt där konstigt va? Nu är vi i början, vi kan väl springa med... Kan väl springa med... brevet till den här kärringen. Jag tror inte hon ska ha det, eller? Nej. Buy something, Willy. Här kan man också köpa. Jag trodde det var där hon tanten var, vi var inne hos innan. Nej, den här borta kan jag. Nej, inga bomber. Och inga bomber. The old woman. Buy medicine before you go. Vad är det blå medicin gör för någonting då? Röd räknar väl med att den healar. Healar den. Man kan väl köpa bomber någonstans, men kan man inte det? Tror ni, kan man... Aha, är det så det funkar? Åh, bomb. Ska vi pröva det där nu? Lägga bomber på dem. Man får bomb. Det får vi. Då har vi ju helt plötsligt massivt av bomber. Jag vet inte om det är på alla fiender, om det är så, men... Mm.
Nu har vi ju massvis av bomber i alla fall. Då ska vi bara farma pengar någonstans. Eller rättare sagt hitta hemliga pengar. Är det här någon sån här Lost Woods så kartan bara loopar här eller? Känns så. A secret to everybody. Ah, 100. Ditt götteri. Då sa 250 sa du. Frågan är, ska vi försöka hitta någon mer hemlighet än som med 30? Man kan bara ha typ 250 guld. Är det inte så? Målet är att försöka bli färdig med det här spelet denna helgen hade väl varit gott. Vi ser hur det går. Golden Axe Warrior tog ju lite längre tid. Jag känner på mig att det här kommer göra också. Vi kommer gå ilse. Men här har vi i och för sig fördelen att ni är många som har spelat det här. Golden Axe Warrior så var det ju ingen. Förutom Ringfrosten som hade lirat det. Han minns inte så mycket. Det enklaste är bara kanske springa runt och döda sådana här till. Till vi får de sista pengarna vi behöver. Det får inte ta så lång tid eller? Vissa droppar 5, gör de inte det? Frågan är, vart fan är vi på kartan? Jag har ingen aning, jag behöver typ ta mig till vatten eller lokalisera mot dem. Ja. Är vi där kanske? Typen. Så har vi affären va? E4. Längs med vattnet och upp alltså. När vi väl har den sen så kan du försöka kan vi försöka hitta första slottet kanske. Det finns väl såna där jävlar som snor ens guld också. Ja, man köper den väl under någon av dessa här, gör man inte det? Sådana items man måste ha väl varken svärdet eller rustningen för att klara spelet. Nu
Det är väl en del item som man måste ha i spelet för att kunna klara det. Show me the money! Och här är det väl samma som i... Man kan ta typ... Vissa grottor i... Vilken ordning man vill, kan man inte det? Förutom i någon som där man behöver något visst item för att typ klara bossen och sådär. Vad är det här då? Meet the old man at the grave. Åh, nu har vi 250. Exakt. Vissa kanske behöver vissa items. Ja, precis. Som... Går vi rätt nu? Ja, det gör vi. This is really expensive. Är det där en ring? Måste man ta på sig den? Nej, nu har vi... Nu har vi fått en ny tunika. Då så. Då är vi väl redo för att dra igång spelet, tycker jag inte det. Tycker jag. Jag har inga pengar här. Så vart fan ska vi? Du ska upp till vattnet. Här. Fel håll, så jag ska gå norr. Over the bridge. Aha. Vill du se tricks här, Bearman? Det här minns jag. Nu ser du att den dörren är låst där. Vi gör så här. Helt magiskt, nu är den inte låst längre.
Där är en sån pro gaming Beerman. Lite imponerad vart du var. Riktig pro gamer. Jag får se om man klarar att fynda lite NES och fynda lite tv-spel imorgon. Vi lär väl komma streama imorgon kväll också, så då bör visa upp om jag hittar något. Har vi någon karta i den här då? Här har vi en karta. Eastmost Peninsula is the secret. Eastmost Peninsula. Fan, en peninsula. God kväll, Mickis. Hur står det till? Äter chips, ja. Det gör du helt rätt i. Lät inte dumt. Kan man bomba här eller? Kunde man inte. Ja, ah, där har vi en kort. Visa kartorna hemliga. Ja, det gör de. Visa kartan hemliga gånger också, om man kan typ bomba sig och sånt, eller gör den inte det? Är det här något spel du har lirat, Mickis? Det är kanske bara jag som är efter. En sån där livsfarliga saker. Bågen! Då kan vi gå och döda Ganon. Kan vi använda den? Nej. Behöver väl pilar? Har man... Är det samma som med bomberna, att det är ett visst antal pilar man har, eller har man oändligt med pilar? Visst antal, okej. Detta har Zelda-spelet aldrig spelat. Och Legend of Zelda-spelen har aldrig spelat. Nej, då har du massa gött att göra. Hallå i vägar! First Dungeon, det stämmer bra. Vi har dock, vi är dock lite OP för First Dungeon tror jag, för vi har redan skaffat, sprungit runt på världskartan och skaffat första svärduppgraderingen och första, eller vi har köpt den blåa ringen. Så vi har uppgraderat vår armor också. Samt skaffat tre med hjärtan än vad man... Normalt sett här. Aldrig fel att följa sig ihop i. Nej, det har du helt rätt i. Slipper jag bli förbannad och dö på första bossen direkt kanske. Så
och kikat i rummen där nere också. Där kollade jag aldrig dem bara för jag var tvungen att flexa lite för Beerman. Vi kan väl gå ner och kika. Nu är något. Då kan jag garantera att alla tog det. Nycklar. Det tackar man aldrig nej till. Flex. Ja. Alla såg det. Det var för jävla roligt i vägen. Är det inte också så, Beerman, att nycklar, i och med att man kan ju köpa nycklar i Overworlden i vissa grottor har vi ju sett, eller i sådana affärer då, att nycklarna kan man ta med sig vidare via flex till, ta med sig nycklarna till andra dungeons. För mig man kan ta med den. Ja, precis. Ja, men då minns vi rätt. Kompass! Här kan man springa. Ja, det kunde man. Det är vi gjorde. Fick vi något? Första gången den har glitchat. Ja. Vanvid hade ingen aning alls vad fan som skedde. Nej, de där är lika sträviga som i Zelda. Forma in för guld på dem. Det kan man ju kunna. Nu skiter vi. Boss! Var det den första bossen? Golden Axe-draken som kom uppifrån var ju helt livsfarlig. Men han hade ju ingen chans nu när vi uppgraderade svärdet. Eller är han så lätt annars också? Dragon Bitch. Skål på er. Grats, tack för det. Du har inte ens kommit så långt, Vegard. Då så. Tror faktiskt inte det. Kanske länge sedan jag försökte. Vad fan fick vi den? Ja, var det den här vi fick? Vi fick en boomerang alltså. Vadå, är det två skatter per... Var det som den som vi plockade upp när jag hörde det ljudet undrar vad fan vi fick? Ingen såg det. Boomerang. Nej. Vi måste stumma då. Mm-hmm.
Nej, det här har som sagt varit på den jävla bucketlisten svinelänge, så det är dags nu. Nu är det dags att bli köra igenom det. Boomerangen får då att en fiende tappade. Ja, men då var det den vi råkade, eller vi plockade upp där. Oj, vad hände med skärmen? Ness! Gör inte sådär, då blir jag ju livrädd. Vi prövar att spara. Nu ska vi se hur fan vi gör det här. Är det inte så? Och så på den kontroll nummer 2. Ja, precis. Save. Är det save and continue? Nej, det är det inte. Nästan börjar glitcha och får mig panik. vi förlorade liv om vi gör det här. Helt märkliga namn, jo, de har jättekonstiga namnvägar, minns jag. De jävla ormar och sånt kallas väl för typ rope och sånt. Jag har inte manualen eller boxen dessvärre. Men vi har Spelatlas från Nintendo-magasinet. Där vi kan ringa och be om hjälp. Hyrules labyrinter. Link måste söka igenom 9 labyrinter under sitt äventyr. Ingångarna ligger i övervärlden. Level 1 då. Rummen i labyrint 1 bildar till exempel en örn. Så det var labyrintörnen vi var i. Vi ska försöka hitta labyrint 2 som är månen. Där bossen är Dodongo. Spoiler alert. Dodongo är hårdhudad och svår att skada, men han äter allt. Så matar honom med bomber. Men då ska vi hitta Dungeon 2, eller är det någonting annat vi borde gjort innan? Vad sa vi? Var 9 labyrinter? Labyrint 2, M4. Jävlar vad långt vi ska springa. Vart fan får vi tag i vart får vi tag i pilar då? Det var inget hemligt, trodde jag. Fienden kan droppa dem. Aha. Nej, den droppar inte bomben när vi dödar den med bomb. Den gjorde det. Alla gör tydligen inte det. Njet.
Finns det inte ett ljus som man kan spamma senare? Det här kan jag ju bara vända en gång per bild. Jo, du får ett palats. Okej. Okay. Vilken tid ska du hämta Magnus imorgon, Vegard? Går vi åt rätt håll? Jo, mellan 11 och halv 12. Ja, här kan man köpa pilen. Den är svindyr. Om fiender kan droppa dem så tackar vi hellre ja till det. Oh. Här tror jag också man kan göra någon jävligt cool flex. Jag ska visa dig någon gång, Bearman. Men det kan inte göra nu. Vi ska försöka komma tillbaka senare i spelet. Bara flexa. Helt jag kommer dö. Ingen som helst aning om vi springer åt rätt håll. Har man gått upp där kanske? Eller har vi varit där uppe? Men var det inte något slott där borta vi var vid? Det kanske inte är slott nummer 2, jag har ingen aning. Det som är här. Vet man det när man går ner i det eller? Nej. Let's play money making game. Nej. Det var inget slott här. Eller grotta. Ja, jag ska möta en i Drammen i morgonvägen. Innan mässan. För att handla lite spel, förhoppningsvis. Ifall man inte hittar något på mässan så måste man ju safe och köpa lite spel precis innan mässan. I samma stad. Är det inte en hemlig ingång där vid pengaspel? Menar du norr om... Är det det? Så är det ett palats där alltså. Hemlig gång är den som är norr om här för att hitta pengar. Den tog vi i början, Björnman. Då fick vi 100 guld. Det var typ det första jag tog, Björnman. Feriepengarna har kommit. Ja, jag trodde också att feriepengarna skulle ha kommit, men fick ju fan ingen lön idag. Magnus. Jag kommer med till allt dokumentera dataspelköp, Iris. Ja, det tvivlar vi inte på att du kommer göra. Eller jo, det tvivlar jag, för du kommer bara gå runt och fota massa jäntor i regnet. Nu är vi på en ny plats. Oh.
Secret to everybody. Tackar. 30 bara. Jäntorna, ja. Men fan, vi spelar ju inte Dragon View idag. Sönda, vad är det här? Nej, både V. Borgersen och Maggi Magnum kommer jag möta på mässan. Eller, mässa är det ju fan inte, det är en jävla marknad. Nu känns det ju som... Här är det slott. Level 8! Level 8 ska vi kanske inte ner igen, eller? Det känns lite väl risky business, kanske. Ah! Meselite, ja. Ja, jag tycker också det känns lite väl risky. Vi kommer ju inte ens någonstans här, för vi har inte den där jävla flotten eller vad det är. Så nej, den skiter vi nu i. Det är bara en tillfällighet att vi sprang in i den. Hittar vi Dungeon 2 då? Om det är Dungeon 2 vi ska alltså. Buy something, will ya? 160 för en sköld. En större sköld vill vi väl ha. 160 verkar dyrt. När jag studerade så hade jag det här på miniräknare. Man får väl köpa det här sen, den jävla... Game Watch, Watchen som kommer. Som flera hade. Mer guld. 10! En snål ork. Ja, level 8 kan vi skita i, men... Vad fan är vi på kartan? Det är det jag funderar på. Och level 2 som vi. M4. Mm.
Känns ju som det är här någonstans. Ska man bomba sig någonstans för att ta den, eller är det en hemlig ingång dit också? Här är den kanske. Varvade du Link 2 Enderman, eller du har inte fått... Du kom aldrig så långt. Inte haft tid att köra sista palastet ännu. Nej, okej, men då är du ändå jävligt nära. Det är sjukt bra jobbat. Andra sidan så har man väl i denna guiden också. Jajamän. Det får vi väl pröva oss på någon gång i framtiden. Vad sa vi? Var det här level 2? Vad stod den här Vicknish? Level 2, yes indeed. Nu ska vi se här då. Vad står det? Månen. Labyrint 2 är formad som en halvmåne och innehåller en magisk boomerang och en massa pengar. Massa pengar? Jävlar, nu välter jag mig. Drongo är en tuff motståndare, men en gammal man kan berätta hur du ska klara av monstret. När du klarat labyrinten ska du gå runt och samla ryper. Okej. Okay. Jävlar, de är snabba. När du klarat labyrinten ska du gå runt och samla pengar. En bugg, eller? Betyder det att vi kan spränga oss där? Såg du att boomerangen gick igenom väggen? Nej, det var någon glitch bara. Det verkar som att den guiden har aldrig ha för 79 kronor. Det är ju rena kapet. Slösa nyckel och gå hit kanske. Flexar du nu igen? Nej, det där var ingen flex. Det var en ofrivillig flex. Det är 5 år sedan alltså kom det här hela spelet. Det var ju till och med Maggie Magnum ung för 35 år sedan. Man kunde inte tro det. Där är jag. Jag tror vi vann jävligt mycket Birman på att springa och skaffa rustningsupgraden så tidigt som vi gjorde. Uppgradera skulden hade ju varit gött också.
Där är jag fick uppgraderat. Oh, kan man kasta så? Fan med grejer! Ja, jag misstänker att du hade det svårare när du var här. Just det att vi har svärduppgradering, men det kan man väl uppgradera ännu en gång. Typ mesta av svärdet, kan man inte det? Dongo dislike smoke. Det är liksom ledtråden man får. Först, hur fan ska man veta vem Dodongo är 1986? Utan ha... Alltså, eller ja, det kanske står i manualen i och för sig. Jag kan inte uttala mig om. Ah, jag måste ju köpa ett komplett. Eller komplettera mig. Förhoppningsvis har jag, tagit lite halvovanligt... nästspel imorgon så jag kan komplettera en låda jag har. Det får vi nog pröva kanske imorgon i så fall innan vi kör vidare på Zelda. Du, Bearman. Dealen är inte gjord än, så det får bli cliffhanger på den till imorgon. Där fick han sånt eg, Dodongo. Bam! Fick vi ett hjärta eller? Nu fick vi inte det. 3, 6, 7, 8. Jo, det fick vi nu. Du. Två. Så det var Dungeon 2 nere. Kolla här, nu har vi ju... mycket av Triforcen. Att det blir för lätt att man ger den ledtråd. Kom igen på. I alla fall du som har koll på dina NES-grejer. Nej. Så du skiter i ledtråden, annars kommer jag bara försäga mig. Vad ska vi nu då? Gripa till nu, berättar allt. Ja, men så är det. Jag njuter av lite rörkylt just nu dock. Jag får nog hämta en bira till när man tar en liten...
man ta en liten paus. Har du någon aning om vart slott 3 är, eller ska vi se? Det är Dungeon 3 som ser ut som ett hakkors. Sjukt. Genom att blåsa i flöjten kan man upptäcka hemligheter. Nu ska vi se. Träpilar. Lockbete, ja, det var det du pratade om, att man var tvungen att... Det är det som är köttbiten, lockbete alltså. Trodde man fick liv av det. Eller kanske man får det också. Ganon kastar en mörk skugga över Hyrule. Den enda som kan utmana honom och återfå fred i landet är den unge äventyraren Link. Labyrint 3. E8. Det var långt att springa. Det är typ helt på andra sidan kartan. När är det vi behöver pilar då? Är det på någon viss... Är det någon viss slott vi behöver det? Sista bossen i alla fall, och en annan boss. Ja, jag vet att det var en annan boss. Frågan är hur tidig den bossen var. E8 är typ där man startar spelet, är det inte det? Flex i det här spelet här för mig. Jag minns inte ut som man gjorde det. Så det skiter vi. Här kommer vi inte över. Är det här man startar? Är inte det? Hur är det? Är det vi på kartan då? Men hur fan tar vi oss dit? Det verkar ju helt omöjligt. Det är vatten överallt. Start är där. Jaha. Det var en bro över. Ja, Vegard, har du förbokat... Du förbokade Mario Party så fort du kunde. Räknar jag med. Skiten ska inte komma in i mitt hus i alla fall.
Fan, vi kanske varvar det här ikväll, Beerman. Här vet du. Nej, det gör vi nog inte. Hade det inte varit. Det är klart, hade det inte varit. Marknad imorgon. Man måste då lägga sig halvtidigt, så hade det varit möjlighet. Man sitter och nöta hela natten. Level 3. Och döda allt, ja. Man får ju pengar och det kommer vi säkert behöva. Förr eller senare känner jag på mig. Ska vi se vad fan det stod om level 3 då. Det kan ju vara kul. Level 3. Labyrint Manji. I den här labyrinten hittar du flotten. Du möter mycket svårare motstånd än förut och de flesta kamper utspelar sig i någon av de fyra Dark Nuts-rummen. Dark Nuts-rum. Usch för Dark Nuts. Vad fan var det igår? The Old Bag var det, va? Och inte Hag, utan det var The Old Bag. Helvete med fiender. Det är ingen match när vi huckrar svärdet. Inte ens om vi behöver döda alla. Säkert inte. Jag fick bara mer bomber, det hade vi ju. Åh, flotten! Men du, var vi ett sånt här rum i den... Är det ett sånt här rum i varje grotta? Eller är det inte det? För vi var inte ett sånt här rum i Dungeon 2. Och jag kunde minnas. Det var väl bara det här. Vi var först i... Först fick vi bågen och sen fick vi... Och nu fick vi flotten. Förhoppningsvis är det inte en sån i varje. Åh, kan man inte döda dem där?
Aj! Såna där jävlar, ja. Om de träffar en så kan man inte använda svärdet. Det är svin. Det var inget hemligt. Dankeschön. Kartan hade varit god att hitta. Did you get the sword from the old man on the top of the waterfall? Yes, we did. Jag gillar inte att bli slagen här. Oj. Det ser kartan ut. Har ni full högsommar nu också, Birman, eller? Läste det var typ 30 grader på massa ställen i Sverige. Men det kanske var längre söderut. Och sprängas lite här och då. Ja, här kunde det. Är det värt att utforska hela grottorna, tror jag? Eller är det liksom bara hämta skatten och sen försöka ta sig till bossen? Nio då, för fan. Och det är stekigt. Här har det blivit riktigt skitvärden nu. Fan, vi har ju massa pengar nu. Vi får ju snart handla lite grejer. Är det bossen? Det är bossen. Men det är det. Vi kom ofrivilligt till bossen utan att hittat varken kartan eller kompassen. Då får vi inte sett hakorset. Eller vad det är, Mandjin, rättare sagt. Manhandla heter han här. Inte ens en magisk sköld är till någon hjälp mot Manhandla. Lägg en bomb under honom för att sänka honom med en enda smäll. Vissa slott har väl två skatter? Det har du säkert rätt i, Björnman. Jävla. Det är en helt skogsvild. Haha!
Så fint att hjärtraden lägger sig omvänt i det här spelet. Hur många hjärtan har jag aldrig haft någonsin? Det här är i alla fall tacksamt i Zelda-spelet, att man TP:ar sig ut när man är färdig med grottan. Så var det väl inte i Golden Axe, utan då var vi tvungna att överleva och springa ut också. Ja. Enough with that. Tre slott nere redan alltså. Det är som en dans det här. Ja, idag är det rullade på. Vi får se som sagt om det är som tillsvarande som vi hade i Golden Axe. Det flöt på bra som satan och sen kom vi till typ en boss som var helt omöjlig. Det är som att bara springa rätt in i en vägg. Fan, dödar man dem där? Kan vi elda ner ett stubba kanske? Njet. Pay me and I'll talk. Kan hon bara glömma? Jag öppnar upp världskartan igen. Det är vad fan vi är. A8 är vi på. Få information kan man få där. Det verkar ju waste. 4F5. Ja, nu har vi ju flotten, ja. Hur är det? Kan man ta sig överallt med den där flotten? Där det är vatten. Det var ju en hjärtbit vi såg innan vid vattnet, minns du? När jag sa att jag skulle prova att flexa någon gång. Kan man åka ut på dem till exempel? Bara på vissa ställen, okej. Vad är det vi behöver för att ta oss ut på... Som där är den här hjärtbiten bara. Stegen, just det, det finns en jävla stege med. Stege kanske vi behöver, för det här ser ut som det var långt emellan. Nu kommer man ur den här labyrinten där. Det var säkert det vi skulle betala hon för att få ta reda på, eller? Tycker du, det känns ju som vi vill köpa en uppgradering på vår skuld, va? Nu har vi samlat på så här med guld. Och köper vi den billigaste? Magisk sköld, den kostar 90 på C2 till exempel. Vi kan inte ta oss dit då, men vi har ingen aning. G3 och G5 också. Eller N5. Och G5, det var ju där.
Det låter smart, ja. För skölden är väl en sån att om man uppgraderar den så har man liksom uppgraderat den. Man förlorar inte den om man blir träffad x antal gånger. Nu kan vi gå till den affären som du tipsade om där vi... Där vi... På den där grejen där, kan jag använda flotten där till exempel? Tror inte man blir av med den. Testa, men jag tror den där affären som du sa där vi skulle spränga på hörnet var här uppe och det är nog en av dem. Precis. Det är väl en av de billiga. Så nu har vi fetingskölden. Nice. Köp köttet också. Ska jag ha det nu alltså? Vill jag inte ha... Vad var det köttet kostade då? Det är kanske lika dyrt överallt eller? Lockbete? Nej, på E4 kostade det bara 60. Annars kostade det 100. E4? Det kan inte stämma. Jo. Lika bra att bli inte av med det. Okej, men E4 är inte så långt därifrån. Det var där vi köpte ringen. Men det här är inte bra, Birman. Nu är det både ölen och vinet slut. Det känns som det får bli en påfyllning. Bägge delarna efter vi har köpt kött, fy fan. Nej. 60 här, vet du. Boy, this is really expensive. Han säger det i varje affär, även när det är svinbilligt. Nu har vi köpt kött. Juice. Och den ska vi inte använda då. Vad händer om vi använder den? Får vi typ fullt liv eller något? Allt annat än gratis är dyrt. Alltså kan det vara. Vi vet inte om något händer. Nej, det vågar vi inte chansa nu när vi har så lite pengar. Nu har vi köpt i alla fall. Fjärde dungeon. Flyter på nu. Men. Fjärde bara 4 kvar. Ja, efter vi har tagit den. Stannar hon där aldrig eller? Okej, okay, men vi tar en liten vätske- och ciggpaus tror jag. Jag måste hämta mer dricka med. Så kör vi fjärde palatset strax. Än så länge. Vi har den här till hjälp.
Så det flyter på riktigt bra faktiskt. Vi ska faktiskt till och med redan in i... Ser ju, det är progress här. Vi ska in i, vad är det, grotta 5? Nej, 4. Vi vill se, vad står det om... Vi ligger fan med 4 nycklar plus till och med. Det är ju riktigt gött. Lär vi inte behöva köpa några nycklar på ett tag i alla fall. Skål på er! Vi vill se vad det står om... Dungeon 4. Level 4. Labyrintormen. Köp det blåa ljuset innan du går in i fjärde labyrinten. Utan det ser du nämligen ingenting i de mörka rummen. Här kan Link hitta den mycket värdefulla stegen. Jag slipper googla, ja precis. Nej, men jag har fått god hjälp av både Bearman och den här. Ormen alltså. Jo, när jag drar turneringen igång imorgon, Agina Miss, är det dagsturnering eller är det kväll? Eller hur många ska ni vara? Och vad ska du spela för kul? Jävlar, nya fiender. Va? Men som du ser, Agina Miss, har vi redan fått tag i... Ja, Bearman varvade här precis som varvade nyss. Vi har fått tag i redan i... Nu köpte vi skölden precis. Uppgraderingen. Men vi har ju ny armor och det vita svärdet. Så det börjar 14. Börja 14 runt 20. Jaha, ni är 20 pers. Okej, nu är jag med. Tweedlewalt, vilket götteri. Det låter ju nice. Det blir kul om inte annat för dig. Har du... Har du bild på leken så får du gärna skicka till mig. Alltid kul att se. Det var inget att göra, eller? Eller är det något hemligt här? Nope. Är det något vi ska putta på? Lite för varmt för Tweedlewalt. Ja, jag hörde att ni har högsommar där nere. På västkusten. Nyss och nyss, några veckor sedan. Ja, men det är nyss nu. Då blir det gött med kall mangripa för dig imorgon, Agina Miss. Skicka bilden på mässen, det är nice. Är det stream eller? På turneringen imorgon. Jag ska ju som sagt till Drammen på dagen imorgon. Nördarnas marknad heter det första gången.
Så jag tänker, hoppas man kan hitta några spel där. Jag har inga förhoppningar om att hitta några Master System-spel dock, men det hade ju varit gött. Jävla tur, vi köpte det här ljuset tidigt, ja. Går de strömmar och vackvack? Okej, gött. Nu hinner jag... När jag kommer tillbaka ifrån... När jag kommer tillbaka ifrån marknaden imorgon så hinner man ju se lite. Innan vi fortsätter med det här imorgon kväll sen. Borde inte gå över vattnet här. Fladdermus. Satan vad de där tål det. Jag gick inte använda svället. Stegen. Hittills har vi kört slotten i rätt ordning i alla fall. Jag vet inte om det är någon fördel att göra det i någon annan ordning. Jag borde inte wasta någon bomber här nästan. Ormen. Stegen funkar så, ja. Vi kan använda den och gå över små gaps. Okej. Den kommer vi inte över. Är det vanlig Swedish rules i turneringen Monagina Mist eller är det något speciellt? Widenwald är ju så god med scryings. Kan vi väl få tag i kartan. Yes. Ja. Så ja, nu slackar vi. Och kväll Cliffarn. Det är med dig ikväll. Det är lugnt i Ullared. Och dricker du någon duvel ikväll? Nix.
Lugnt och varmt. Åh jävlar, det är den här bossen igen. Mandala. Kan man döda den på något annat sätt än bomber, eller är det bara bomber? Oj. Det gick att slå ihjäl. Färdens semesterölen. Var det semester? Nej. Då hade du druckit ur det. Walk into the waterfall. Käften med det. På hela vattenfall. Ja, här flyter det på bra. Vi är inne i fjärde slottet redan. Det finns ett vattenfall på kartan, okej. Okay. Åh! Oh! Pengarum! Man tackar. Vad är det här för livsfarligt då? Vi har inte mycket liv kvar dock. Det känns oroväckande. Det känns inte alls bra. Det är med liv. Hilfe! Det ger mig inte ett skit då. De inte. Ah, den här musiken är helt magisk, det är den. Pipandet när man hoppar ett hjärta, ja precis. Vi har farmat lite hjärtan ute på kartan, så vi har väl typ 2 eller 3 mer. Åh, jävlar. Nu är det boss. Vad stod det om bossen då? Ormen. Slå en tvehövdad gliok i dess båda skallar. Ja, det kunde vi klurat ut. Vad är det där? Aj, vi kommer då! Det här pipandet menade Cliffan. Åh, vi tog han. Så är det här, ja! Ja, där trodde jag vi skulle dö. Vi behöver köpa en sån där livdryck, tror jag. Om vi hittar vart vi kan göra det. Skål igen. Kolla här, nu har vi
Det var dungeon 4 alltså. Vi sprang ofrivilligt ner i dungeon 8 innan. Men där vågade vi inte gå in. För det kändes som det var alldeles för tidigt. Jag måste skaffa en VHS-spelare någon gång så vi kan glo på gamla Link Zelda VHS-filmerna. Go into the waterfall, sa ju han gubben. Är det alltså dungeon 5 i vattenfallet då kanske, eller? Level 5, ödlan. Nu ska vi se här. L1. Vad fan är vi någonstans då? Få information. Hitta varpzoner. Hitta affärer med medicin. Det är ju det vi vill. Eller något annat item man bör köpa. Typ pilar eller något. Se, vi är typ... L1, i så fall ska vi bara gå typ till höger. Oj, jävlar. Om jag tolkar kartan riktigt, inte säkert. Typ norr här någonstans ska femman slott vara. Typ här. Nej. Nej, är det en sån här jävla secret helsike? Go into the waterfall, där är ett vattenfall. Var det det vattenfallet, Agina Mist? Pay me and I'll talk. Labyrint, ja. Då var han 10 då. Vi ser inte naft att ta med en jävla trollpacka. Don't pay that old bag. Okej, Bearman, då skiter jag i det. Jag tror på... Nu fattar jag ingenting. Hur går det med Wind Waker? Eller vad säger jag? Breath of the Wild förresten, Agina Mist. Men 5. L1. Fan, klurar vi ut den labyrinten här? Jag tror det. Eftersom Beerman säger att jag inte ska betala den gamla trollpacken. Hur klurar vi ut det här utan att betala hon? En fråga. Den här är lätt, säger han.
Det är jättebra, det händer inte så mycket i Breath of the Wild. Okej. Okay. En letråd där. Up, up and away. Up, up. Jaha, var det bara upp, upp? Åh fan, Beermut. Ja, det var inte så svårt då, nej. Tack för tipset. Så svår var den, ja. Snabb hambar då. Upp och tjock. Mm. Det heter illa. Jaha, så hemligheten var. Vad händer om vi går in i här då? Exakt samma. Jag fattar ingenting. Okej, då ska vi se vad Nintendo-biblioteket säger. Level 5, ödlan. Digdogger hatar musik. Krymp honom genom att spela flöjt. Darknuts i femte labyrinten är inte så svåra. Om alla dina hjärtan är fyllda kan du stå i dörröppningen och ge dem en omgång med svärdet. Darknuts. Vet ju fan inte vad Darknuts är för någonting ens. Stå i upp. Är det där Darknuts? En kanin är det. Stå i dörröppningen och ge dem en omgång med svärdet. Fyra nycklar, vi behöver fortfarande, vi har fortfarande mycket nycklar alltså. Det är det där kaninen man ska döda genom att vråla in i micken som fan. Just det. Man ska skjuta dem med pilar. Ja, vi har inte köpt pilar. Jag tyckte det var för dyrt att köpa pilar överallt. Ja, men det skriken i micken, det är ju riktigt fett. Mumier. Mami. Och det här ska föreställa blod, om jag har förstått det. Inte lava. Det är värt att utforska hela grottan, eller? Digdogger hates certain kind of sounds. Så han ger mig ledtråd hur vi ska döda bossen i alla fall. Digdogger. Jag har pilar i dyrt, men Nintendo-skyltar köper du till höger och vänster. Ja. Det gäller att prioritera klippan. Det jag hade viljat hitta. Jävla med Dodongos. Vi har en bomb, så det här kommer ju gå till skogen. Vad gäller att prioritera. En Sega-skylt hade varit kul att hitta. Bra sagt, Cliffa. Nej, det var inte bra sagt, Agilomist.
jävla Cliffan alltså. Du Cliffan, jag såg på din, när du skickade mig mail häromdagen, att du får byta mailadress. Det är nu räknat till 10. Du har fel namn i din mailadress. Det gjorde du. Det gjorde du indeed. Jag tänkte bara, fan är det här hela tomten som mailar mig? Överallt är det såna grejer på... Och kompass. Känns som jag vill spränga mig, men... Just ja, där Aginamis fick vi det. Jag sa ändå det till Bearman innan, att är det inte någonting speciellt med dropsen? Att de droppar väl i en viss ordning om man inte tar skada. Ja. Jag minns inte exakt hur det var. Vi klarar oss utan att ta skada med det, vad är det då? Där. Så är det ju vissa fiender, om man dödar dem med en bomb så får man ju bomber. Men jag har inte klurat ut vilka, det verkar inte funka på alla. Han är så hård mot Cliffa. Han är lite svårt för det där med mailadresser. Ja, det är sant. Förlåt Cliffan. Pro speedrunner strat, ja. Den där skriken i micken hade ju varit gött. Och pilar hade säkert också varit gött. Kaninballer. Hallå, eller Biffen, välkommen tillbaka. Det är länge sedan. Står det till? Är det bra, eller? Är det där bossen? Vi har ju inget... Är det där bossen? Ah! Åh, vi kunde dodge ändå när vi köpte den stora. Nej! Spelet... Skärmen hackar. Nässlag. Ja, du ska ha flöjten, så det är bara bossen alltså. Okej. Okay. Vi har inte hittat flöjten än. Ja, där kommer vi inte in. Då flyr vi. Men ja, de sa ju att han hatade musik, den där grejen. Jag har varit helt död efter jobbet i veckan. Så gött. Jag såg du satt ute och drack bira. Det såg riktigt fint ut. Jo, det är gött här med. Här är det både bira och rödvin. Och Zelda 1.
Men i och med att vi har den här guiden och att 90% säkert i chatten har spelat det här, så har vi betydligt bättre hjälp nu än vad vi hade när vi körde Golden Axe Warrior. Så det här går som en dans. Level 5 är vi, sa vi. Ödlan. Fan är vi då? Missat. Här kan vi kanske spränga oss upp. Det skulle vi inte. Digdogger är där. Vad fan är vi då? 3. Dungus, ja det kan det vara kanske, Gina Mist. Vi ska försöka döda den där jävlarna. Den här tror jag kanske. Där vet du. Secret power is said to be... Vi har fortfarande inga. Gubbaskrälle. Och så är det en gubbskrälle här. Aj, den fortsätter att attackera mig. Vad är det? Men jag har Dodongos kanske vi ska till dem. Där norr prövade vi väl att spränga oss, gjorde inte det. Har vi varit här? Här har vi. Det kanske inte har varit, eller har vi det? Säkert. Nej, den skit. Nej. Nej men så tog han inte det. Åh vad retlig, nu har vi inga bomber. Den var dryg. Vi går norr här, men inte det är nyckel. Ja. Massa nycklar.
vid kartan i alla fall då. Där uppe är ju ett rum där ser ut som vi kan gå norr. Eller vad är det då, dongorummet? Eller bossrummet menar jag. Nej, det är för dåligt skannat för man ska kunna se i kartan. Bilderna. Måste vi dö han där? Där fick vi bomber. Då borde vi kunna döda den sista dinon. Känns alltid stoppa. Ja, verkligen. En jävla waste. Nu då. Jädra dino. Ändå åt rätt håll nu. Fick han. Men ja, då ska vi efter vid det här slottet så tänker jag att vi prövar att hitta eller köpa lite pilar. Det verkar ju som något vi bör ha framöver nu. Intressant, hur fan kommer vi ut ur det här rummet? Kollar jag på fel karta eller? Dig dog. Här kan vi kanske blasta oss till höger. Där faller de droppade bomber. Men ja, vad tycker vi om musiken? Alltså det är ju Zelda Classic som är svinbra. Å andra sidan så var det väl bara du, Agina Miss, som inte liksom tröttnade på Golden Axe Warrior-teamet. Okej. Okay. Då känns det ju som vi har gjort allt här nere, har vi inte det? Nej, det har vi inte alls. Nice groove, ja, verkligen. Det gillade jag igår också på Dragon View, att när vi kom till ett ställe där vi ramlade ner så var det ju helt omöjligt liksom. Då blev vi nästan one-shotade.
Skinnflöjten. Är det inte Ocarina of Time alltså? Här är jag. Åh. Är det de här det stod att man... Är det där sådana där? När man kunde stå i dörröppningen. Nej. Men det verkar ju helt jävla livsfarligt. Odörliga. Nej! Det är hur ont som helst. Vilken grej ska jag putta på då? Ingenting att putta på. Måste döda på alla för att kunna. Det där är darkness. Off. De här ser bökiga ut. Bobba dem då. Det kunde man... Ah, de tål. De dog inte av en bomb ens. Jaha. Ah, fy fan ont de gör. Flera gå genom block. Ja, precis. Men så är vi ingen speedrunner, Aginamist. Hur klipper man genom blocken då? Det är något sånt där konstigt upp och... Aj! Nu kan vi inte döda de här. Hur dödar man dem? Ah, vi dör! Det känns inte som vi kan döda dem. Slå dem. Men de tar ju ingen skada. Vi slått dem både från sidan och bakifrån och... Okej då, det gick att slå dem. Från... Ahaha! Jag tyckte jag prövade det här innan att de inte tog någon skada alls. Nej! Kuken. Där fick vi första game over alltså. Om vi tar continue nu. Vart får vi börja? Okej, vi får börja här med tre hjärtan. Spännande. Det var spännande. Jag köper potions inför varje borg i framtiden. Ja, det känns som det kan vara en bra taktik. Det tror jag vi bör göra. Var det inte det jag sa vi skulle göra efter förra, men så glömde vi det. Var snäll och droppa en fet i mig typ. Jag hade inte blivit ledsna. De där blåa sakerna gjorde ju svinont och då har vi ändå en bättre arm. Det är första svåra rummet i spelet. Aj, aj. Och det är min gyllene yxa när jag behöver den. Aj! Bam, vad mycket de tål. Oj, shit.
Sticka kniven i det. Så ja. Uff. Nu kan vi putta på grejer. Ah! Nu är Kenneth ute och håller på att svamla. Svamla om sina dicktails igen antagligen. Har du spelat något annat kul i det sista då? Agina Mist. Ah, nu är vi på en helt ny plats. Mårten, skål på dig. Jag trycker jäkel. Det har varit för varmt. Men är det ett sånt där helvetes rum igen? Med ändå fler såna. Vad är skit? Men det stod ju... Hur ska man stå i dörröppningen och ta dem då? Det här kan jag ju inte slå när jag står i dörröppningen. Jag call bullshit Nintendo-biblioteket. Fy fan. Ah! Kan jag äta upp det där köttet? Aj! Aj, det är skogsvilt. Crazyster follow your channel. Tack så mycket Crazyster. Välkommen. Oh shit. Cheers. Mysig med lite öl och kika på dig. Ja, ah, tack så mycket. Välkommen. Vad säger du, Agina Mist? Men du måste ha fullt liv. Varför måste jag ha fullt liv? Det är ju ingen sport. Men vi kanske borde gå och grinda lite liv. Ska vi göra det alltså? Eller, grinda och liv och liv. Få lite mer liv. Åh nej, här är det också bira och rövin och allt vi kommer över. Håller jag på att säga. Det är första gången... Ah, kan... det är sant. Så man kan skada dem med skjut... med det skottet alltså. Det är det som är, jag glömmer ju utnyttja det. Nu vill stå i öppningen. Ja men Nintendo-biblioteket, det skrev ju här, var inte det denna? Darkness i femte labyrinten är inte så svåra, skrev då. Fan, de är ju svinsvåra. Om alla dina hjärtan är fyllda kan du stå i dörren upp. Ja, okej. Okay. Missade den lilla detaljen.
vet hur man klarar det. Vill du veta hur? Jag misstänker, Morten, att jag behöver inte dö. Sluta suga, precis. Jag visste att det var något sånt som skulle komma från dig. Din jävel. Det här är ju faktiskt första gången jag spelar det här. Själv. Men att jag aldrig hade det här när jag var liten, så... Är det dags nu? Get good! Jag grinnar minst, nu har du tittat på för mycket Hot Tubs streams igen. Hur gick det för dem som tittade på fotboll ikväll då? Som sagt, jag har inte ens en aning vilka Sverige mötte. Fick vi vinna eller inte? Nej, jag skiter i att stå vid dörren. Vi får pröva ändå. Jag får springa härifrån och leta efter en sån där flaska, verkar jobbigt. Så vi kan heal oss. Du. 1-0 mot Slovaken alltså. Vi är klart 17-0-0. Jaha. Ja, jag har ingen aning. Pissmatch. En Craidster här i alla fall, kör vi allt möjligt retro. Från Master System och NES till nyaste vi spelar är väl GameCube, men det har vi inte knappt spelat något. Vi har testat det bara. Ge mig lite liv då. Varför får vi aldrig några fiender när vi vill ha det? Det får man typ bara när man har fullt liv, känns det som. Nej, är de här tillbaka? Så dör man så spånar alla jävla skitgrejer. Fan. Då går vi på lite vin igen. Men det finns väl ett svärduppgradering till. Kan vi skaffa det på något vänster? Vi prövar att ninja oss igenom det här. Ah, en fe! Tack gode gud! Så droppa en PC, vi har fullt i nästa helsikesrum. Nej. Uff, det gick ut. Alltså, var det det som spånade dem? Det man inte får göra alltså.
Ska vi pröva att gå söderut här? Alltså när kommer vi väl till bossen, så vi ska nog igenom här. Vi får bara försöka fighta dem på något i hela vänster. Hålla tummarna för att... Åh, ett hjärta. Aj! Attans, vi kommer dö. Det kommer vi aldrig klara. Hjärtat, ge mig detta. Sluta vända dig! Ögonbrykliet också mitt i hela skiten. Åh jävlar vad han då flög åt. Inga bomber. Såja. Ah. Nej! Tog han? Sluta suga! Det är trevlig. Men skit där, vet du. Vad har vi flöjten? Eller, det ser mer ut som flöjten i typ Mario 3. Men det är säkert en ocarina. Fan, här kommer Rimfroster med. God kväll. Hur går det med renovering? Typ svårast i hela spelet. Olive Garden. Vad är Olive... Vad är Olive Garden... Ginnemist? Hur jävla ska boss fan få? Åh, oh, här har vi inte varit. Kommer vi någonstans härifrån? Fanns i kartan ut. Det var inga bomber, för annars ska man kunna spränga sig in här, ser det ut som. Du överlever? Nej, du överdriver. Massa arbetare, men det är bra med arbetare. Det kan vara strävigt och stressigt i mig. Om inte gör som de skall. Helicopedro, första genomspelningen. Det stämmer. Det stämmer. Jag hade Link 2 som barn. Eller Link, Zelda 2. Men det här ägde jag aldrig. Så det är första gången jag spelar igenom det som vi gör just nu. Man minns ju liksom lite ifrån barndomen när man lirade hos polare, men... Det som man mindes, det har vi redan gjort. Det är därför jag är jättetacksam för både hjälp från er och
letade jag upp min Nintendo-biblioteket guide här med. Fan, kommer vi upp där då? Det känns ju som man ska putta på något där, eller? Nej. Aldrig riktigt fastnat på Zelda. Så alla godingarna kvar att spela. Ja, ja, men det är ju aldrig för sent att se ju. Det här är ju liksom första gången för mig nu, 35 år efter att spelet släpptes. Då älskar jag ändå Zelda. Men A Link to the Past, då har du i alla fall spelat ett av de bästa. Nej, vi spelade här på stream för ett par veckor sedan Golden Axe Warrior till Sega Master System, som är Segas kopia då på det här spelet. Och då kände jag att fan, nu vill vi ju köra igenom det här innan det har gått för lång tid, så vi kan verkligen ställa dem emot varandra, vilket som kändes bäst, och utan ha på såna riktiga nostalgiglasögon. Tänk ändå på detta spelet starta. Det är fantastiskt när man tänker på det. Många som byggt vidare på detta. Ja, eller hur, infrosten? Det är ju, tänker man det så, så är det ju helt sjukt. Men du också, Rimfrosten, hade ju Golden Axe som barn. Hade du även detta, eller? Eller var det Sega All In som kid? Åh, jävlar. Nu ska vi väl försöka få lite liv, hade varit bra. Tack. Se, norr och sen vänster. Det var ju där bossfan var. Den vi går och... Jag vet inte om det är så smart att ta sig dit när vi inte har... Den jävla köttbiten som vi köpte, Bearman, har jag fortfarande inte klurat ut vad vi ska använda den någonstans. Bomba. Känns konstigt att jämföra spel som släpptes 5 år efter. Ja, fast ändå inte, Agina, mist. Det är väl... De är väl så lika de kan bli. Är det inte så? Det är samma som Mario RPG nu. Eller... Fast det blir inte riktigt samma. Jag kan ju inte jämföra Mario 64 med Mario RPG heller. Även om de kom ut samma år. Så blir det också helt fel. Golden Axe Warrior. Ja, fast... Det blir också helt fel. Du kan inte jämföra en 8-bitar RAM med en 16-bitars konsol. Men jag förstår hur du tänker, men jag håller inte med. Something.
kaninjävel. Putter i putt, god kväll. Hur såg det till, Stian? Det är ju Stian i egen hög person. Om 8-bit-spel som är bättre än 6. Ja, det säger jag absolut ingenting emot Dynamist. Det finns sjukt mycket dålig 16-bitarspel. Och 32-bit och 64 inte minst. Men jag vet inte om det är något spel som är mer likt det här än vad Golden Axe Warrior är. Jag hade Golden Axe som barn och detta kvar. För den hade inte råd med spelen till NES för dyra. Ja, det är sant. Spelen var jävligt dyra back in the days. Klar med Super Mario RPG. Stämmer, Mårten, vi blir klara i... ja, tidigare denna veckan. Jag tog även Final Fantasy-bossen med. Hur är det med Putterifoot, a.k.a. Stiansson ikväll? Jävla kanin. Kan vi spela musik för de här då? De också ballar ur. Nej. Jag skit fullständigt i det. Nej, jag skiter i de här och hoppas att vi... aha, okej, det här är inte så jävla lätt ändå. Här bör vi ha mer... oh! Jävlar! Det är så han ska tas, bossfall! Uff! Så gött! Like a boss. Vilken jävla tur. Åh, oh, jävlar. Ja, det är nog fan dags för en trisslott där, tror jag. Oj, oj, oj. November 87 i Europa. Ja, precis, det stämmer. Men ja, i Japan var det väl typ februari 96 tror jag in frosten eller något sånt där. Oj, bomb skriver inte längre. Nej, det där gjorde vi bra, tyckte jag. Gör den här flöjten någonting på övervärlden? Ja, det gör den. Mhm. Oj, vart hamnar vi nu? Slott 4, ja. Skamligt likt bergen i Golden Axe Warrior, ja verkligen. Men för fan. Så vi får se, använder vi flöjten här, TP-ar den alltid till höger. Det gör den. Det är nice to know.
Eller, gör den det? Tepar den en alltid en bild till höger? Ja, det är det hjärtat jag skulle flexa för nu, tänker jag, Birman. Genom att använda mig av flöjten. Men vi har ju både... För det tror jag man kan flexa och ta så fort man har skaffat flöjten. Om man... Och då behöver man inte... Då behöver man varken... Nej, det är lite osäkert. Vi får se. Jag minns inte vart fan det var någonstans. Nej, till dungeon. Inte till höger. Men vi har ju ett hjärta att hämta någonstans borta till höger där inne, visst. Ja, hittade tidigt när vi utforskade innan idag. Nej, eller nej till dungeon, inte till höger. Du menar att flöjten tar den till dungeon. Till en dungeon. Ja, okej. Beklaga. Jag skyller på ölen och vinet. Hade vi inte druckit vin hade vi nog fan inte vågat oss på ett sånt Rambo-stunt som vi gjorde där på den båsen. Jo, här nere. Nej. Och det gick. Här kan vi också åka ut. Här har vi inte heller varit. Men jag tror hjärtat var väl här nere. Ja, precis. Nej, det var inte heller. Var det inte här, Beerman? Det var ett hjärta. På de plattformarna där. Nej, här var det. Och nu kan vi ju bara gå ut och hämta det. Så nu var det ingen flex. Men här annars, Beerman, tror jag att om du står här och använder den flöjten. Och så flyger det till höger. Då tar du med dig hjärtat. Och det kan man göra innan man har den. Sjätte du ska till. Ja, det blir det väl. Det var level 5 vi fick precis. Vi ska till labyrint 6. Draken. Det här är den svåraste labyrinten hittills, står det. Wizrobes och likes är svåra nog var för sig. Och nu finns det i samma rum. Ge dig på Wizrobes först. Och sedan det mindre snabba likes. Framförallt, stå aldrig still. Så det är level 6 alltså, draken. Andra varvet, ja visst, jag ska man köra det här hela spelet på 2 varv. Vad säger jag? Level 6.
Magisk stad. Och tar vi level 6 då? C3 är långt ut. Satan till vänster, det ser ut som någon kyrkogård eller någonting. Go west, life is peaceful there. Vi kan åka ut här och se var vi hamnar. När vi ändå är här. Lättvärt. Väster varmare. Vi åker till värmen såklart. Men vi måste ju ha någonting att göra imorgon kväll också. Om jag sitter uppe och spelar mycket längre till så kommer jag inte kunna köra till Drammen imorgon, känner jag. Då blir det dåligt om jag fyndar retrospel på nördmässa. Eller nördmarknad, rättare sagt. Puttrifullt har du fixat i ordning så du kan hänga med på marknaden imorgon. Eller är det kaos? Har du kört Zelda 2? Ja, jag har inte varvat det, Mårten, men ja, jag har kört det väldigt mycket när jag var lite. Tillräckligt som man har tröttnat på att Ganon kommer fram och skrattar åt den när man... på game over. Köp något extra tasmail. Ja, det kan vara bra. Ifall vi spelar slut på kassetten, tänker du, Agina Mist, eller? Då kan man gå över den. Ja, det kan vi. Här har vi aldrig varit innan. Är det några hemligheter här att spränga sig? Det var länge sedan vi prövde att spränga lite här och... Boy, this is really expensive. Ja, här vill vi inte köpa något. Har du spelat Bob Bobski? Bob har jag spelat en god del när jag var liten. Det brukade jag hyra på mixen i Valberg faktiskt. Det är också ett spel jag vill spela igenom på någon stream. Någon gång. Jag har det i alla fall. Men ja, Aginemis, jag tvivlar på att de har... har några Master System-spel, men man kan ju aldrig hoppas. Nu har vi varit här. Vi kör bara bilar nu. Vi gör det. Hur många pilar fick vi då? Och ser man hur många pilar vi har? Ser man inte det någonstans? Eller är det bara en pil man har? Ja, pilarna, är det guld alltså? Så har jag 100 pilar! Value. Det verkar asgött. Känner mig som en världens jävla Amazon i Diablo 2. Typ. Boazon. Satan, de här ser livsfull ut. Med Lionel. Thank you.
Men de var livsfarliga innan vi hade... Innan vi hade boomerang och den stora skölden. Taggad på D2-remaken? Ja, verkligen, Agina Miss. Då hoppas jag man kan ta upp lite semester och sitta och tjotta. Grusove, god kväll! Det här du sitter och beter dig som en mellanchef, jajamän. Du vet du. Hur är det i Norrland ikväll? Det är varmt och stekigt. Där också. Nu har jag ingen aning vad jag gör. Jag bara springer. Och utforskar. Klarar inte det på hela klassen till, till dottern i hus imorgon. Stian. Om du får hela klassen dit så klart ska du komma dig ut av huset då. Regnigt och förbannat härligt. Ja men så gött. Det är rätt gött faktiskt att hålla sig inne och bara sitta och nörda när det regnar. Det regnar inte blixt och helvete så man måste dra ut all elektronik. Det är ingen kul. Går vi i cirklar nu eller? Jag ser, högst upp till höger är vi på kartan. Finns det något här? A1-2 eller B1-2? B1 finns betalar upp i det, har vi inte lust att göra. A2 är en sån där gamblingsgrej. Några kyrkogården vi skulle försöka ta oss ner till. Måste man komma söderifrån och gå norr för att komma till den? Då faller vi ju helt ut och cyklar där vi är nu. Vilken labyrint var det vi skulle till, sa vi? Nu, Ove, det är både bira och vin här ikväll. Det är ändå fredag. Då tänkte jag, då får man köra på med bägge delar samtidigt. Fullt liv. Så det behöver du inte vara orolig för, grus. Skål på dig. Vad jävla med grej. Men det blir nog runda av väldigt snart tror jag. Verkar inte hitta sjätte palatset. Saiba känns som en bra idé att göra också. Jag har väl bara gjort en gång idag, tror jag. Och se, då är det kontroll nummer 2, är det inte det? Polaren har spelat King Arthur's World på SNES. Nej, det tror jag inte jag har gjort, Mårten. Jag vet hur boxen ser ut. Jag tror inte jag lirat det. För jag äger nog inte det, tror jag. Är det ett bra spel?
dubbelkolla fort. Det händer att jag har sagt fel för att jag äger något. Eller att jag inte äger något som jag faktiskt har liggandes någonstans. King. Nej, King Arthur tror jag inte jag har. Men jag vet exakt. Han lovar att subscribe om du spelar. Ja, jag får säga till dig, Morten, när jag har skaffat det. Det känns som jag vill ha det fysiskt innan vi kör det på... Overdrive vill jag inte spela det på stream i alla fall. Du får hälsa din polare att det kommer säkert någon gång. Men vet, jag ska ju på marknad imorgon. Kanske finns lite... sköjsiga SNES-spel där. Fan vad mycket lättare de blev när man fick boomerangen. Men vi kommer in. Jo, nu är vi ju på kyrkogården. Fan, spöken. Nu skadar vi dem då? Det kan vi inte. Köpa för dina oljepengar. Det är dåligt med oljepengar. Jag lovar det. Tyvärr. Men egentligen så ska vi nog norrut här, inte åt det här hållet jag springer nu. Aj, nu är vi tillbaka i den här jävla labyrinthelvetet. Ah, så nu kommer vi inte till kyrkogården igen längre. Härifrån. Om man inte vet hur man gör här. Det vet vi inte. Är det så att bästa svärdet är i en grav? Du, det kan hända, Ginamist. Det hade ju varit jävligt gött att få tag i sista uppgraderingen på svärdet innan vi köttar vidare. Om du kan koden. Men nu ska jag kolla på kontroll nummer 2. Då är det alltså, vi har saveat och så är det pil upp. A. Precis. Så save. På denna. Nej, jag tycker ändå vi har gjort fan. Vi har kommit långt idag ändå. 8. 4.